Ja, tack Tor. Intressant att höra på. Vem är jag då? Jag heter Kristin Fransholm och jag jobbar som konsumentjuridisk expert på Sveriges Konsumenter. Så jag möter många av konsumenterna som finns här ute, både i vägledning och i vårt förebyggande arbete som vi ger. Och jag jobbar också i ett arvsfondsprojekt som heter Konsumenträtt för alla, där min kollega Cecilia kommer att berätta lite mer om strax. För er som inte känner till Sveriges Konsumenter så är vi en politiskt obunden och ideell organisation som startade 1992. Och vi arbetar för konsumenternas bästa genom att granska företag, påverka politiken, stärka konsumentmakten och både då i Sverige och i EU. Och det gör vi ihop med våra 21 medlemsorganisationer som ni ser här på bilden. Ja. Vad kan jag berätta för er och bidra med då? Jag är här då för att berätta vad det är som jag hör att konsumenterna har problem med som kontaktar oss. Och varför blir det så ofta fel och vad är det som inte fungerar för konsumenterna och vad är det som är svårt och vilka konsekvenser är det som det blir av det här då? Vi vet ju redan att det är svårt att vara konsument som det är idag, oavsett om vi handlar i en vanlig fysisk butik eller om vi handlar på nätet. Vi översköljs ju av en massiv marknadsföring dagligdags, hela tiden, så fort vi öppnar en telefon eller går utanför dörren, ser en bussreklam och så vidare. Det är många val vi ska göra. Och vi handlar både över nätet och telefon, som jag sa, då, i Sverige och utanför då. Och många är ju faktiskt ganska ovana och oerfarna, framför allt att handla på nätet. Och har man då ytterligare kanske nedsättningar eller svårigheter så är det ännu svårare att göra kloka och väl avvägda val som konsument. Och det är ju det vi ser i vägledning att det här får många gånger välja konsekvenser för de här konsumenternas både ekonomi och hälsa. Ja, jag satt och funderade lite innan vad jag skulle prata om egentligen då. Och då tänkte jag så här, hur ser många av de här hemsidorna, webbshopparna som man kommer in på? Jo, jag tycker ibland att det känns som att man kommer in i ett litet tivoli. För att det vet ni ju själva när man surfar in, man ska handla någonting trevligt och bra. Och det första som man möts av, det är oftast en jättestor annons som ligger över hela sidan. Och då, i alla fall jag som ser lite dåligt, behöver försöka hitta det här lilla krysset för att liksom klicka ner den här annonsen. Det är det första jag behöver göra. Och sen när jag lyckas med det, då kommer det upp massa andra små annonser som far runt där på skärmen. Man börjar bli svettig redan där faktiskt. Sen kommer det långa texter och då kan det vara svårt att veta vad är en annons och vad är det som är det som jag verkligen vill läsa om på den här hemsidan. En hel del symboler kan det vara som far runt också som jag kanske inte alltid riktigt vet vad de står för. I allra värsta fall så är det något litet timglas som står där också eller någon tid som håller på att ticka runt så att nu kan ju det här erbjudandet snart ta slut eller det finns bara två kvar av den här produkten som jag har tänkt köpa vilket ju skapar en enorm stress för mig i den här köpprocessen. Och följden blir ju då att många konsumenter de hamnar ju i avtal som de inte alls har tänkt sig att göra. Eller köper produkter som de inte behöver eller ska ha. Eller kanske allra värst, de kanske inte kan, de kanske inte klarar av att handla alls på de här hemsidorna. Ja, som grädde på moset då, som vägledare och juridisk expert, så har vi då alla dessa dolda abonnemang som finns insprängda på de här sidorna. Det pratas om fri och gratis frakt. Men i själva verket kan det vara en prenumeration som jag också på något sätt lyckas starta genom att klicka på fel ställe. Många erbjudanden går ihop med varandra och det är väldigt svårt att skilja dem ifrån varandra. Vi har dolda villkor också. Och företagen vet ju att oftast, vi orkar ju inte läsa alla de här långa harangerna av villkor som är sida upp och sida ner och på ett krångligt språk många gånger också. Sen finns det de här förinställda kryssrutorna också. Kanske det var tänkt att jag egentligen skulle få ett bra alternativ som ska vara före i krysset, men det vet vi att så är det oftast inte, utan glömmer jag bort och vet du, klicka ur någon ruta så kanske det istället är så att jag har gått med på att dela med mig av mina personuppgifter eller jag startar en prenumeration på någonting som jag inte har tänkt. Jag kanske bara är inne för att köpa en vara, jag kanske inte vill ha den här tjänsten som tillhör den här varan också.
Och då om vi lägger på det här som jag var inne på i början med att tiden tickar och det är massa produkter och det hoppar omkring saker hela tiden, så det är jättesvårt att handla och i alla fall handla rätt saker. Och det här är någonting som många av de konsumenter som hör av sig till oss vittnar om. Det är krångligt, det är svårt. Och för att lyfta ett litet case då, så Ulla 73 år. Hon är ute på Facebook. Hon är ändå ganska digital. Van vid sociala medier. Hon får upp en annons där om att hon skulle kunna ta och få köpa vitaminer lite fördelaktigt. Och dessutom till gratis frakt. Det tackar man ju inte nej till då. Så hon surfar in på den här hemsidan och beställer ett provpaket. Det hon inte ser, det är ju att det här är en prenumeration. Hon startar en prenumeration för hon kommer inte riktigt in i den här avtalstexten. Den är så lång och krånglig så hon vill inte ens klicka sig in på den här länken. Det blir alldeles för jobbigt och svårt. Och hon tänker, det står ju så himla tydligt, provpaket och 29 kronor. Vad kan gå fel? Så att hon tar det här då. Sen går det ett par veckor så som det brukar göra. Och så kommer paketet på posten. Och då är det inte bara ett litet provpaket där i förpackningen, utan det är även en större leverans med fler produkter i. Fakturan är inte heller på 29 kronor utan den är på 599 kronor. Så hon har alltså fått ett mycket dyrare avtal. När hon tittar på fakturan så står det också att det här är till leverans 1 av 3. Det var alltså inte bara ett provpaket. Så 29 kronor hade vi från början där vi trodde att det var. Nu är vi uppe i över 1800 kronor om hon då ska vara bunden de här 3 månaderna. Hon blir orolig, rädd. Det här påverkar henne verkligen för hon har inte pengar på sin lilla pension att kunna betala de här 1800 kronorna. Hon försöker kontakta kundtjänsten. Problemet är att innan hon hittar kundtjänsten på den här sidan så tar det väldigt lång tid. Och när hon väl ringer så är det ingen som svarar, utan då hänvisas man till att man ska skicka ett mejl istället. Så Ulla ringer förtvivlad till mig, till konsumentvägledningen, för att hon behöver få hjälp här. Och som väl är då så finns det en konsumentvägledare som hon kan vända sig till. Alla kommuner har ju inte det. Men hon kan då få hjälp. Och via att jag får in en fullmakt av henne så kan jag då som kan mejla och vet vad jag ska skriva hjälpa henne ur det här avtalet. Det är inte alltid det slutar så här lyckligt. Och det vi vet, det är att de här konsekvenserna som de här köpen får för många människor skapar jättemycket oro och sömlösa nätter för de här människorna. Och det enda de vill, det är ju faktiskt bara kunna handla av era varor och produkter. Men det som är bra är att vi bland annat har ett projekt då inom Sveriges konsumenter som heter Konsumenträtt för alla. Och min kollega Cecilia Backentorn kommer nu att berätta lite mer om hur konsumenterna kan få hjälp. Tack! Hallå där. Tack Kristin. Härligt med så här, både publik här och hemma och så. Mysigt. Väldigt glad att få arbeta för Sveriges konsumenter faktiskt. Cecilia Backentorn heter jag. Har ett förflutet inom funktionshinderrörelsen. Jobbat med kommunikation mycket. Men driver nu det här projektet. Ett treårigt arvsfondsfinansierat projekt som då heter Konsumenträtt för alla. Tillsammans med Kristin och några andra kollegor. Och vi ska inte hålla på och fördjupa oss jättemycket i projektet. Men det finns några spännande saker som jag tänker i det här sammanhanget kan vara roligt att veta och känna till om vad vi gör. Målet med projektet då, eller målet med syftet, är alltså att jobba med de här lite mer utsatta konsumentgrupperna som vi säger. Handlar ju egentligen om personer, äldre personer och personer med olika funktionsnedsättningar. Inte alla, men många av de här grupperna har det som Kristin beskriver, liksom tufft att vara konsument. Vi har 4 delar som vi jobbar med. Vi jobbar med den här individuella vägledningen som vi gör mer anpassad och liksom formar till för de här målgrupperna. Vi jobbar med förebyggande arbete till exempel som nu, att vi är ute och pratar, berättar, träffar folk.
har föreläsningar och utbildningar och även jobbar med nytt material för att liksom mer tillgänglig anpassa den kunskap som finns om de här frågorna. För det finns massa saker. Konsumentverket är en fantastisk myndighet som gör superbra saker och samlar. Men det är inte alltid så tillgängligt för alla. Och det finns mer att göra kring de här frågorna då. Och där kommer vi in. Vi kommer också jobba med ett antal kommuner, alltså finnas ute i Sverige och jobba på mer lokal nivå med funktionshinderråd och pensionärsråd och andra och försöka skapa nya samverkansformer för att liksom få ljuset på de här frågorna, hur viktigt det är. Vi läser ju egentligen dagligen om konsumenter som råkar illa ut. Det har ju blivit då en av de här stora inkomstkällorna för de mindre nogräknade i samhället. Att lura människor, inte så kul utveckling tycker vi. Och så att det behövs göra saker. En del längre fram i projektet kommer att handla om politiskt informationsarbete. Vi vill ju förstås skapa förändring, att vi får fram nya underlag och siffror och visa på liksom vinsterna med att arbeta med de här frågorna för kommun, individer och det samhälle vi vill ha. Också riskerna och förlusterna om man inte arbetar med de här frågorna. Klick, klick, klick. Här är vår bubbelbild. Vi ska inte hålla på och fördjupa oss i alla bubblor, men vi har ju förstås då utifrån de här målen olika saker som vi jobbar med, ett antal olika områden. Och jag tänkte bara göra ett nedslag i den här mätningar och metoderbubblan. För att vi har precis här förra veckan fått lite resultat från vår första enkät som gick ut till personer med olika funktionsnedsättningar för att höra om de känner till sina rättigheter som konsumenter, om de känner till vägledning och om de nu gör det. Hur får de informationen? Hur tar de till sig det? Hur ser det ut? Och det är där vi tänker att liksom den här målgruppen som ni representerar också kan vara intresserad av. Alltså användarnas perspektiv helt enkelt när det gäller information. Och det var stiftelsen Funka ska jag säga som har hjälpt oss med det. Vi är jätteglada för att samarbeta med dem. Vi kommer få en mer uttömmande rapport än det jag kommer visa här. För det här är bara liksom lite färska nedslag. Om någon skulle vara intresserad så kommer den finnas på vår webbplats sverigeskonsumenter.se längre fram. Och även som sagt nu om nu konsumentfrågor är lite smalt för många så försöker vi hålla det här användarperspektivet för er. För jag tänker i UX och IT-branschen så är det just det man vill komma åt. Så vad säger kunderna och användarna då? Det här var 148 personer som svarade. Det kan låta som en ganska sparsmakad liten siffra, men då ska man tänka att den här enkäten tog 10 minuter. Vi har ju målgrupp personer med olika funktionsnedsättningar, så vi är otroligt tacksamma att så många människor ändå har svarat också med frisvar. Vi kan se att det var ett överskott på kvinnor. Jag vet inte om det är viktigt i det här sammanhanget, det ska vi fundera över. Och en hel del, en bra bredd på olika funktionsnedsättningar som har svarat. Vad säger de då? Hur skulle de vilja få vägledning, information och utbildning från oss? Om vi då pratar om formen. 19% vill helst ha telefonsamtal eller fysiskt möte. Inte så förvånande för oss. Vi svarar oftast, vi har ju vägledning via telefon och på vissa platser i Sverige finns det vägledning med fysiska möten. Alltså att man kan boka möte och så. Men hela 25% i det vi ser kan tänka sig digitala alternativ. Och det var en ganska spännande siffra för oss. För det hade vi inte trott att det skulle slå över. Vi tänker just att man kanske hade behov av att få träffa människor och så. Men det här är ju en väldigt stor utvecklingspotential i den här siffran, tänker vi. Och de här digitala alternativ, det kan ju då handla om webbplatser, appar, andra liksom plattformar. Inspelat material är väldigt poppis, att man kan få titta i lugn och ro själv och så. Så att det kan vara olika format där. Och sen är det ju 8, alltså också lite äldre personer som gärna vill ha skriftlig information fortfarande. Och det kan ju bero på olika saker. Vi har inte analyserat det här än som jag sa, men vi kan också se att ur vårt perspektiv så tänker vi inte att alla ska in i en folla och vilja samma sak. Tor har ju varit inne på det och pratat, utan att man också får förstå att så här ser det ut. Människor behöver olika kanaler för att ta till sig information. Och så länge vi kommer vara olika som människor så kommer de här olika behoven också kvarstå i någon slags mening.
Vi tänker att det här är också kopplat till det som Thor var inne på med de här svarta plupparna längst ut i stjärnbilden, att liksom ta in även dem. Lite citat om de här digitala alternativen, varför gillar man det då? Ja, men är det en dålig dag så förstår jag inte vad som sägs eller skrivs. Inspelat online fungerar därför bäst. Då kan jag titta och lyssna i kortare pass och undvika att tappa tråden. Med inspelat material kan jag pausa efter behov, stoppa och gå tillbaks. Lite samma där, om jag inte har förstått eller uppfattat. Lättast för mig att få tillgång digitalt utan någon tidsbegränsning. Digital utbildning och information bör vara lätt. Det får inte vara för långt, men jag måste kunna också få läsa mer. Och jag vill kunna ställa följdfrågor, kommer upp ofta. Fysiskt kommer alltid vara bäst, men digitalt är en bra början. Ja, så att om det här, vad tänker jag? Jo, jag tänker lite så här att när man jobbar med e-handel och webbplatser som har då till syfte, som Kristin var inne på, att skapa, locka till köp helt enkelt, så hamnar man lite grann utifrån vårt perspektiv i ett dilemma. För det är ju så att alla har inte möjlighet att fatta välinformerade och medvetna beslut och kanske ska inte göra det, ska inte handla. Så att, ja, i synnerhet inte med det här tivolit framför sig då. Att många har behov av att få tänka mer, ta tid, få möjlighet till följdfrågor, kanske kunna se en video med en förklaring om hur det går till. Så jag tänker att de här underlagen kan vara intressanta även när man bygger en webbplats för handel. Att liksom, vad är det folk efterfrågar för att kunna ta till sig information på ett schysst sätt? Så att vi tillsammans liksom är med och skapar en schysst marknad som är bra, där kunder kan göra schyssta köp helt enkelt. Så det tänker jag finns en utvecklingspotential. Ska vi se, jag tänkte säga någonting bara, eller visa de här om de som ändå vill ha ett fysiskt möte. Så för nu, även digitalt, så skapar man ju en illusion av fysiska möten ibland. Och då kan det vara viktigt för de här grupperna till exempel att det finns tid. Att man får fråga tills jag har uppfattat rätt. Eller att den jag möter liksom frågar tills jag har uppfattat. Att lyssna på vad det är jag faktiskt vill veta och inte utgå ifrån att jag inte vet någonting om ämnet. Inte vara för stressad. Och en del vill också ha någon slags ansiktskontakt. Man kan ju tänka, finns det möjlighet till videomöten eller sådana saker i vissa sammanhang? Och att det kan vara väldigt svårt att prata när man är hjärntrött. Att inte ställa en massa öppna frågor. Så att det är några saker som kan vara bra att ta med sig. Jag tänkte avsluta med ett exempel från Försäkringskassan. Och det, hör och häpna, är inte så ofta som vi lyfter dem i de här tillgänglighets- och funkissammanhangen, om man får säga så. De har lite mer att önska när det gäller annan tillgänglighet. Men Åsa Holmberg är digital strateg på Försäkringskassan och jag har via kontakter hittat den här bilden. Så tack Åsa för att vi får låna den. Bilden illustrerar liksom bredden av hur man kan ta till sig tillgänglighet. Det är en matris av olika typer av nedsättningar och grader av svårigheter som illustrerar här. Och den handlar ju om den här principen att det som är nödvändigt för en del också är bra för alla, som Thor var inne på med design for all och sådär. Och handlar om att våra förmågor varierar i olika situationer och skeden av livet. Så att här ser man då att en nedsättning kan både vara permanent, men den kan också vara tillfällig eller situationsberoende. Som att jag kan ha en synnedsättning permanent. Men sen kan jag få en tillfällig vara seende, men få en ögoninfektion som gör att jag har svårt att se under en period. Eller så kan jag bara bli störd av att det är liksom fel ljussättning så att jag inte ser det som är på skärmen. Och så här kan vi gå igenom då liksom i olika. Och på Försäkringskassan så har man då bestämt att deras digitala lösningar, de ska funka utan att man ser någonting, med begränsad synförmåga, utan att man uppfattar färg, utan att höra, med begränsad hörsel, utan talförmåga, med begränsad funktion eller styrka i händerna, med skakningar, med känslighet för flimmer och med olika kognitiva svårigheter. Och jag tycker att den är i sin enkelhet väldigt så klok och bra som utgångspunkt att ta med sig när man ska bygga tillgängliga sajter. Så att den vill jag skicka med er. Och med det så är mina minuter över. Vi pratar gärna mer om användarperspektiv. Och är ni nyfikna på oss så finns vi på lite olika kanaler som vi skickar med här och så.
Så att med det så tackar jag så jättemycket för att vi fick komma hit. Mm.